föll ner i stora floder. Och floden steg och steg tills den kom fram till natten. Den stackars Nasse var så rädd när han på vattnet drev. Och då i sin förtvivlan skrev han genast brev. Hjälp, Nasse, nej! Han gav den i en flaska och den bort blev vattnet drev. Och regn föll ner så Nasse måste ösa. Och regn föll ner så Nasse måste ösa. Han såg inte upp från stolen och han öste och han öste. Och regn föll ner. Jag måste rädda middag. Och 10 honungsburkar han lyckats rädda nu. Och när han köpte honung så floden med sig ut. Han bildade i floden i en honungsburk. Och regn föll ner i